Har du någonsin rengjort toaletten med munvätten? Om inte bör du definitivt göra det i framtiden. Ingredienserna i munsköljningen, särskilt alkoholen, ser till att bakterierna dödas helt och hållet. Allt du behöver göra är att sprida ut lite munvatten i toaletten så att det verkligen kommer överallt. Därefter måste du låta det dra in i cirka 30 minuter. Om du ändå använder munvatten kan du spotta det i toaletten istället för att spotta det i handfatet. På så sätt får du rengöringseffekten direkt. När tiden har gått, gå igenom toaletten igen med toalettborsten. Skrubba överallt för att se till att allt är rent. Och du har redan dödat de flesta bakterierna. Skölj en gång till och det hela är klart. Men nu har jag ett annat trick för dig, hur du också kan rengöra din toalett med en annan huskur som säkert kommer att förvåna dig. Allt du behöver är tvättmedel för vit tvätt. För du kan också rengöra toaletten riktigt bra med tvättmedel. I vissa fall fungerar det till och med bättre än konventionella toalettrengöringsmedel. Det fungerar så bra på grund av de ytaktiva ämnen som finns i tvättmedel. Detta beror på att de tar bort smuts och avläggringar och vattenavhördaren som de innehåller tar också bort kalk och urinkalk utan problem. För att utnyttja rengöringskraften fullt ut bör du fördela ungefär en skopa tvättpulver i toaletten. Se till att tvättmedlet verkligen kommer överallt. När du har gjort detta bör du också låta det dra in. Beroende på hur hård smutsen är, låt medlet dra in i ungefär 15-20 minuter. Därefter öppnar du toaletten igen och skrubbar allting noggrant med toalettborsten. Detta tar bort all kvarvarande smuts från toaletten. Och i slutet spolar du igen och toaletten är verkligen ren igen och glänser som ny. Vill du också veta hur man rengör en gulnad toalettsits? Se sedan till att titta på videon som jag länkar till här. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.